Gro och Mina, de är bästa, bästa vänner. De är alltid tillsammans och de hänger ihop som ja, lim nästan. Men det är ju så att Mina, hon gillar att bestämma lite väl mycket. Och då är det ju tyvärr så att när en ny pojke börjar i klassen, Josh Johansson, som kommer från USA. Han har ju i och för sig en förälder som är norsk där den här boken utspelar sig, men han är ju exotisk, han kommer från USA. Så blir båda tjejerna kära i Josh. Usch, så svårt. Det här blev helt plötsligt. Samtidigt så ska klassen göra en pjäs om den nordiska mytologin. Och Josh, han får huvudrollen. Så hur ska de här tjejerna nu övertyga Josh om att det är just henne som han ska vara med? Och Gro, hon tar hjälp av mormor och mormors nya kompis, Even, för att klara detta. Men det blir inte utan drama. Och frågan är om den här vänskapen egentligen är värd så mycket som Gro har trott hittills. Eller hon kanske ska se sig om efter en ny kompis. Ja, världens dramatik i den här boken och ja, den är väldigt, väldigt underhållande. Allt som rimmar på kär.